Martin Engeby, som sagt, generalsekreterare för Svenskt internationellt liberalt centrum, som är en biståndsorganisation. Men vi har också ett förlag som heter Silkförlag, och på det här förlaget kommer vi publicera snart en bok om Nagorno-Karabach. Och jag har författare med mig här, Rasmus Kahnbäck, som är frilansjournalist, skriver bland annat för Blank Spot Project och fotbollstidningen Offside. Och Rasmus har varit 4 gånger i Nagorno-Karabach och var där senast i april. Många vet ju att det har varit en konflikt där, en ganska blodig konflikt, väldigt nyligen. Så att det här är rykande aktuellt. Boken kommer ut om några månader. Och Rasmus kommer berätta om sina intryck från den här resan i första hand. Och sen så sticker vi in lite frågor på slutet. Så jag lämnar ordet till Rasmus Kahnbäck. Ja, tack så mycket. Ja, absolut. Det är jätteaktuellt ämne. På måndag den 27 september var det 1 år sedan som kriget briserade mellan Armenien och Azerbaijan, egentligen mellan Azerbaijan och Nagorno-Karabach. Och det höll på i 44 dagar och slutade den 10 november då boken ska komma ut. Men jag tänkte att jag ska prata lite en kvart, 20 minuter, och sen går vi över till frågor och visa lite bilder från resan och mina intryck. Jag vet inte hur många av er har varit i Nagorno-Karabach. Är någon som kan räcka upp handen? En person har varit där. Nagorno-Karabach, det betyder på ryska betyder Nagorno högland och Karabach betyder den svarta trädgården på turkiska och persiska. I Nagorno-Karabach säger man normalt sett Karabach. Så att man kan säga att namnet Nagorno-Karabach betyder den svarta bergsträdgården, om man slår ihop det. Jag var där första gången 2016. Och det var på en resa från Azerbaijan började jag i. Och sedan reste jag genom Georgien, och så reste jag in i Armenien. Och så reste jag in i det här området Nagorno-Karabach som rent formellt sett tillhör Azerbaijan. I Azerbaijan anses det vara en illegal handling att resa in i Nagorno-Karabach. Men jag tänkte börja lite från början. För ungefär 150 år sedan så gick ryska imperiet in i Sydkaukasus, där regionen ligger, och erövrade Georgien, Azerbaijan och Armenien. Och upprättade då den här regionen som heter Nagorno-Karabach, och de la den innanför Azerbaijans gränser. Sedan runt 1915-1917 så skedde det samtidigt det armeniska folkmordet i Turkiet. Så att Armenien är ju ett område som ligger rent kulturellt sett både i östra Turkiet och i Armenien idag och in i Nagorno-Karabach. Vad som hände var egentligen att när det armeniska folkmordet skedde så var det väldigt många människor som flydde. 1 miljon människor dog, många människor flydde till Europa, till USA och så vidare. Men det var också en stor del av de här som flydde in i Armenien och en del av dem som flydde in i Nagorno-Karabach. Samtidigt som detta hände 1917 så var det den ryska revolutionen. Och det innebar helt enkelt att länderna i Sydkaukasus bröt sig självständiga från Ryssland. När det skedde, då skulle också Armenien göra sitt territoriella anspråk samtidigt som Azerbaijan skulle göra sitt territoriella anspråk. Och det var egentligen då den första konflikten började mellan armenier och azerbaijaner om det här området Nagorno-Karabach. Där det bodde då ungefär 90-95% armenier. Kriget slutade då med att Ryssland på nytt gick in i form av Sovjetunionen och ockuperade området fram till 1991. Men jag tänker att vi ska kolla på nästa bild lite, för att om vi börjar med själva resan som jag gjorde nu senast i mars, så åkte jag dit tillsammans med en person som heter Erik Balayan, så kommer jag tillbaka till historien sen. Erik Balayan, han är en krigsfotograf. Han var med under kriget förra året som jag började med att prata om, och han är krigsveteran från ett tidigare krig, 4 dagars kriget 2016. Vi fick kontakt med varandra förra året under tiden som kriget pågick, och sedan bibehöll vi kontakten och fastnade för varandra och bestämde oss. Vi gör det här projektet tillsammans och vi åker in i Nagorno-Karabach tillsammans här i mars-april. Om du tar nästa bild så gjorde han också tillsammans med Nivaret, för problemet med Erik, han pratar knappt någon ryska och han pratar ingen engelska. Så att jag behövde en tolk och jag behövde någon som kunde guida mig i språket. Och Nivaret är en guide som har jobbat i 10-15 år i Nagorno-Karabach. Om vi tar nästa bild så ser vi en karta här.
Och den här kartan är egentligen från Sovjetunionens fall 1991. Så vad som hände när Sovjetunionen föll, det var att då kom vi tillbaka till det här läget som aldrig blev löst efter, efter 1920 när Sovjetunionen gick in igen. Och skapade egentligen samma läge. Azerbaijan hade territoriellt anspråk på Nagorno-Karabach och Armenien hade, gjorde samma anspråk i princip. Ett par år tidigare, 1988, så röstade man i den då autonoma republiken eller oblasten i det sovjetiska Azerbaijan om självständighet från Azerbaijan. Det här och det gjorde man i februari 1988. Vad som hände samtidigt var då, eller som en motreaktion mot det, så började man med pogromen mot armenier i Sumgait. Jag vet inte mycket information nu. Och Sumgait ligger utanför Baku, som ni ser i östra Azerbaijan. Det var egentligen tändgnistan till den här konflikten som uppstod på 90-talet när de sedan bröt sig loss från varandra. Tre år senare så slutade kriget med att Nagorno-Karabach, armenierna Nagorno-Karabach, de utropade en självständig republik som heter republiken Artsakh idag. Så Artsakh är det armeniska namnet för Nagorno-Karabach. På kartan som ni ser här är det röda området plus det grå området som man gjorde anspråk på helt enkelt. Rent folkrättsligt så har omvärlden erkänt Nagorno-Karabach som en del av Azerbaijan fortfarande. Så att man kan kalla det, säga att det är en utbruten republik. Men de har också sagt att konflikten ska lösas på fredlig bevåg. Och det här där det börjar bli lite komplicerat. Men vi kommer ta det till frågestunden med Martin, tänker jag. Om vi tar nästa bild. Jag brukar säga att Nagorno-Karabach ligger där det armeniska höglandet möter det azerbaijanska låglandet. Och det kan man se på den här kartan och det är inringat. Om du tar nästa bild igen. Den här kartan är en karta som är från efter kriget i höstas. Det röda området Artsakh är det området som idag Armenien har kontroll över. Det gröna området, det mörkgröna området är det området som de tvingades lämna ifrån sig till Azerbaijan. Det blåa området är det område som Azerbaijan tog över med makt. Den 10 november eller 9 november egentligen så slöts ett avtal om eldupphör mellan Azerbaijan, Armenien och Ryssland. Vad det avtalet sa var att Ryssland får ett mandat att bevaka freden eller eldupphöret mellan länderna under 5 år. Och det är egentligen det läge vi har idag. Så att det är 3 stycken stora aktörer. Alltså det är Armenien, det är Ryssland. Om du klickar en bild till. Det som har hänt, det är som ni kan se, är att Nagorno-Karabach, enda sättet att kunna komma in i Nagorno-Karabach och det enda sättet som man har kunnat komma in i Nagorno-Karabach sedan 1991, det är genom Armenien. Och det är genom den röda ringen vid den lilla vägen. Den lilla vägen, den tillhör egentligen formellt Azerbaijan och de fick kontroll över det här efter den 10 november. Det innebär att när jag åkte in i Nagorno-Karabach för 4 år sedan, 2016-2017, så kunde jag åka in i Nagorno-Karabach kanske obehindrat. Men efter den senaste konflikten kan jag inte göra det längre. Istället är det Ryssland som bevakar den lilla remsan. Och de bevakar även den lilla remsan som går bredvid staden som heter Shusha på turkiska eller azerbaijanska och Shushi på armeniska. Det som är spännande, om vi tar nästa bild igen. Ja, ta en bild till förresten. Så här ser det ut där när man åker in. Det som är spännande nu, det är att armenierna har förlorat kontrollen över gränsen för att komma in i Nagorno-Karabach, utan det är Ryssland som bevakar den. Det innebär att i princip inga utländska journalister får komma in i området. 2 dagar innan jag skulle åka i mars månad, alltså den 20 mars åkte jag, den 18 mars så läckte jag en lista på 100-150 namn över journalister som hade nekats inträde i Nagorno-Karabach. Vilket gjorde att när jag skulle åka dit så hade jag ingen aning om jag skulle få komma in eller inte. Varför jag fick komma in, det vet jag inte. Men vi kan ta nästa bild. När man kom fram till gränsen
så ser det ut på detta viset. Och det påminner ju ganska mycket om egentligen hur Ryssland har, har flyttat sig fram i Ukraina, i Donbass, inte så mycket Krim men man annekterat det, men ryssarna har placerat gränser, eller har placerat soldater i Donbass, som de placerat soldater i Nagorno-Karabach. Enligt det avtalet om eldupphör så har de rätt till att placera 2000 fredsbevarande trupper som bevakar eldupphöret. När man är i Nagorno-Karabach så är de flesta ganska eniga om att det är väldigt, väldigt många fler. Och det är ju någonting man inte pratar om i medierna så mycket. Vi kan ta nästa bild. Detta är helt enkelt de fredsbevarande trupperna. När jag åkte i Nagorno-Karabach i mars, vad man gör är man på vägarna möter man otroligt mycket ryska soldater. Vi kan ta nästa bild, den är lite rolig. Den här har jag tagit och inte fotografen, för vi var tvungna att köra förbi den här ryska militärbasen ganska snabbt. Och på den så står det Gidemi Tamir. Det betyder att där vi är det fred. Och detta är ju en relation som är otroligt komplicerad, för att vad som har hänt efter eldupphöret är att armenierna i Nagorno-Karabach, de inser ju att okej, men om vi ska få bo kvar i Nagorno-Karabach så är vi helt beroende av de ryska fredsbevarande trupperna. Det innebär ju att till viss del stämmer ju det här budskapet, men i en annan del så är det lite mer komplicerat än så, men vi har inte riktigt tid att gå in på det idag. Men jag tänkte att jag skulle visa lite bilder och så ska jag berätta en liten historia och så går vi över till frågor. Så vi tar nästa bild. Den här bilden är av en smärtraket som inte har detonerat, som har slagit ner i marken i en stad utanför staden som heter Martuni. Areg, fotografen, han ville stanna till här och måla den här raketen, så att det gjorde han. På den så står det Recognize Artsakh. Det är armeniernas hashtag för självbestämmande. Vi tar nästa bild. Det här är egentligen bara en miljöbild som kommer med i boken. Det är från ett gammalt sovjetiskt nöjespark. Man ser dem ju lite överallt om man åker omkring i området. Vi kan ta nästa bild igen. Den här lilla pojken träffade jag när jag åt middag eller lunch i en liten by, en gränsby. Tidigare låg den byn mitt i Nagorno-Karabach. Nu ligger den precis på gränsen. Det här huset som ni ser i bakgrunden, bakom den, 50 meter bort, går den nya gränsen. När jag var där så berättade de att veckan innan så hade azerbaijanska trupper kommit ner till den här byn och sagt till dem att ta ner flaggorna från alla hus som skulle kunna indikera att de är armenier. Vad de sa då var, den här byn tillhör oss, så ni får inte ha några armeniska flaggor helt enkelt. Vi tar nästa. Den här bilden är från mitt fotbollsreportage som jag gjorde för Offside. Det är vad jag tycker om med att skriva om fotboll i Nagorno-Karabach, att det var en av de första institutionerna som har dragit igång direkt efter kriget. Och att det gav människor en möjlighet att kunna komma tillbaka från kriget och tänka på något annat. Av alla vuxna i åldern 18 till 55 så var 95 utav 100 i princip soldater. Vi tar nästa. Det här är också från min fotbollsreportage. Som ni ser är det ett bombhål från också det, en smärtraket. En smärtraket har otroligt stor sprängradie. Det som är spännande eller fascinerande är att Aliyev-regimen alltså i Azerbaijan säger att det inte var några civila som bombades överhuvudtaget i Nagorno-Karabach. När man åker omkring i Nagorno-Karabach så förstår man att det har skett bombningar under 44 dagar mot Nagorno-Karabach. Och då ska jag också säga att givetvis så skedde det bombningar från Nagorno-Karabach mot Azerbaijan. Men den stora skillnaden var att det var ett invasionskrig från ena hållet mot, och inte mot det andra hållet så att säga. Vi tar nästa bild. Nu ser ni att det är lagat, det här hålet. Så jag kom dit ett par månader senare. Jag träffade de här personerna. Min idé var att jag skulle göra ett reportage om fotbollslaget i bakgrunden. Men då stötte jag in i de här två männen och en till man som inte ville vara med på bild. Alla tre är 70 plus och visar sig vara vaktmästare.
Han till vänster som har på cowboyhatten, han hade på sig cowboyhatten, visade sig, för han, så fort han började prata om kriget började han gråta, och då ville han kunna dra ner hatten över ögonen helt enkelt. När jag frågade dem, okej, men är det ni som har lagat den här fotbollsplanen? Ja, ja, det är klart att vi har gjort det. Ingen annan har hjälpt oss. Ja, men varför lägger ni så mycket tid på det här? Och då sa de att jo, men barnen måste komma få tillbaka och göra någonting. Och då ska sägas, i den här staden Martoni så var det 850 av 900 byggnader som skadades eller ödelades. Men jag bestämde mig för att göra reportaget om han, mannen till vänster, helt enkelt. Så vi tar nästa bild. Martin heter han, eller han heter Martin. Han sa till oss att okej, men om du vill göra reportage kan du väl följa med till vårt hus. Och så kom vi fram till det här huset. Han tittade runt och så lyfte han upp en sten och tog fram en nyckel och öppnade upp. Och öppnade porten och så gick vi in. Och så kan du ta nästa bild. Och då såg det ut så här. Det som var surrealistiskt när man var här var att det fanns en liten hönsgård bredvid. Det hör inte ni eller ser inte ni just nu. Men man så, och höns gick och kacklade och sådär, så gick han ner till hönsen och han matade dem, och så kom han upp med ett ägg och så frågade han, vill ni ta med ägget? Vilket var lite gulligt. Och så gick vi runt och tittade, och så frågade han plötsligt att, men vill ni ha te eller kaffe? Och jag tänkte, vadå, te eller kaffe på det här stället? Men han gick in i köket i alla fall och tänkte att ja, men då kanske det blir något te eller kaffe, man vet aldrig. Och så gick vi in i köket och så kom han ut efter en liten stund, och så tar vi nästa bild. Och så kom han ut med 3 stycken granatäpplen och sa att nej, jag har tyvärr inget te eller kaffe, men jag har de här 3 granatäpplena från min tomt. Nu är trädet borta, men ni kan få dem. Och jag tycker att det är en ganska talande historia för kriget i Nagorno-Karabach. Det har ju pågått så otroligt lång tid, och det har inte funnits någon lösning på kriget under väldigt, väldigt många decennier. Och i slutändan är det liksom i alla konflikter de civila som hamnar i kläm. När jag skriver om konflikten så är det ju otroligt svårt. Det är en konflikt som väcker väldigt mycket känslor både i Azerbaijan och i Armenien. Det är en konflikt där Azerbaijan på 90-talet råkade ut för otroligt mycket missdåd. Det finns en massaker till exempel, Khojalo-massaken som pågick. Där var ungefär 200 personer som dog in Human Rights Watch, och det har inte blivit erkänt för Azerbaijan. Samtidigt, nu kollar vi inte på kartorna igen, men samtidigt var det innan kriget så bodde 190 000 människor i Nagorno-Karabach. Men i de omkringliggande distrikten runt omkring Nagorno-Karabach bodde det upp mot 700 000 människor. Fram till idag har ju de personerna kommit på flykt. Men det gäller samma sak armenier i Azerbaijan, som då så har det blivit ett befolkningsutbyte. Det som är svårt med att beskriva konflikten, det är att det finns 2 stycken historier som står mot varandra. Den ena historien är den armeniska historien, och historieskrivningen om konflikten, den är nationalistisk. Den azerbaijanska historieskrivningen, den är nationalistisk och manipulerad till stor del om vad som har hänt. Men jag tänker att vi kan väl gå vidare till samtalet, så kan jag berätta lite mer. Ja, det här är så enormt, och bara man ser på bilderna så förstår man att det finns så enormt mycket att berätta. Men en sak som jag tänker på, det är att krig handlar ju väldigt mycket om mäns handlingar. Vad har kvinnorna gjort medan männen håller på att kriga med varandra och ja, ställer till allt det här eländet? Ja, precis. Men så är det. Så att jag har egentligen... När jag var i innan jag åkte till Nagorno-Karabach, så intervjuade jag en kvinna som heter Ellen. Och jag intervjuade henne över länk. Och hon var flykting i en stad som heter Goris i Armenien. Och hon berättade att hon, dagen som kriget bröt ut, så tog hon med sina barn till den här staden. Hennes äldsta son körde då tillbaka till fronten på en gång. Men hon tog också med sina föräldrar som visade sig ha cancer. Båda 2.
Och den här utsatta situationen utom att hamna på flykt som kvinna. Hennes man hade dött i en arbetsplatsolycka i Ryssland ett par år tidigare, ska också sägas. Den här utsatta situationen utom att få ta det här ansvaret som kvinna när man har den här stressen. Man är uppvuxen i krig, man kommer leva i krig i framtiden. Man måste ta hand om föräldrarna som är sjuka, man måste ta hand om barnen som man inte vill ska bli traumatiserade. Man vill inte ska bli en del av en förlorad generation, pratar man ofta om. Det ställer ju otroliga krav på kvinnor. En annan historia jag har kommer från staden Martoni, som vi ser med Martin på bilden, där jag besökte det lokala sjukhuset. Och jag var där i ett par timmar, och det var ju i princip bara kvinnor som jobbade där som tog hand om de sårade soldaterna. Och vad en av dem sa till mig var att utan oss så hade bara soldaterna varit siffror. Så att det var de som gjorde dem till människor, helt enkelt. Och jag tycker ändå det var ganska fint sagt. Vi är ju tacksamma, vi som läser böcker. Det här är ju en del av bokmässan som tyvärr inte är som vanligt. Vi är ju väldigt tacksamma, och vi vet ju varför vi läser böcker. Men du är en av de som skriver böcker. Vad är det som får dig att skriva böcker och skriva överhuvudtaget? Ja, för mig handlar det ju rätt mycket om någon sorts gnista i det hela. Att jag gillar ju... Jag ska säga att min grund är att jag är socialantropolog, och jag har jobbat inom svenska civilsamhället i 5-10 år, och jag har ju alltid aktiverat mig i samhället på något vis. Men vad jag har märkt är att jag vill så jättegärna komma nära människor, och jag vill få människors röster att bli hörda. Och om vi kollar på människorna i Nagorno-Karabach, som ett gott exempel, så är det ju röster som inte blir hörda utanför de egna kretsarna på något vis. Och för mig är det jätteviktigt. Och det är verkligen det som är min drivkraft när jag skriver just den här boken. Vad hoppas du på för reaktioner? Eller vilka reaktioner hoppas du att slippa när du nu kommer ut med den här boken? Ja, nej, men jag har ju fått en del reaktioner kring mitt arbete. I en konflikt så finns... En konflikt är ju alltid två sidor, eller flera av två sidor kan det på många sätt vara. Och den reaktionen jag inte vill ha är att okej, men Rasmus, du måste vara mycket mer balanserad i din skrivning. Och här kommer vi egentligen in på ett ganska svårt ämne. Vad innebär egentligen balanserad skrivning när man skriver en bok som handlar om en krig eller en konflikt? Innebär det att man ska lyssna på båda sidor lika mycket? Innebär det att man ska ha någon form av trovärdighets... eller kan man lyssna på vissa fakta på en sida och likställa med fakta på en annan sida? Det här är svårt att parera. Och det är också en kritik som jag gärna inte vill ha när jag skriver den. För då känner jag att också man har missförstått vad själva boken handlar om på något vis. Detta är ju en bok som handlar om... Nagorno-Karabach idag efter ett blodigt krig som pågick under 44 dagar och om ett maktförhållande i en region som är där konflikten är oerhört infekterad. Och här har vi ett öppet samhälle, så att är det någon som tycker annorlunda så är det ju fritt fram att säga det, så kan man ha en diskussion om det, till skillnad från hur det ser ut i många andra länder. Vi kan ju glädja oss åt det fria ordet. Slutligen, vad händer just nu i den här konflikten? Vad är det man ska hålla ögon på om man har blivit intresserad? Ja, alltså, nu har jag ju pratat väldigt mycket om den här humana sidan under konflikten, där jag visar mänskliga ansikten och försöker lyfta de här mänskliga människoördena, så att säga. Det som journalister, utländska journalister, ofta får kritik för från både Azerbaijan och Armenien är att man inte riktigt tar tag i själva sakfrågan när man skriver om det. Sakfrågan handlar ju egentligen om vem har rätt till Nagorno-Karabach. I den bästa utav världar så vore ju Armenien och Azerbaijan fullt fungerande demokratier, ungefär som Sverige och Finland, där ett armeniskt Nagorno-Karabach skulle kunna vara autonomt innanför ett demokratiskt Azerbaijan. Men så är det ju inte idag. nu har vi ett Azerbaijan som har som ligger på demokratiindex siffror som liknar Belarus.
rent av vad Azerbajdzjan är förlaga till det som hände i Belarus idag. 2012 bröt man ner civilsamhället fullständigt i Azerbajdzjan, på precis samma sätt som man bryter ner civilsamhället i Belarus idag. Armenien har ju tagit en liten annan vändning. Armenien var en ganska korrupt, halvdiktatorisk, halvdemokratisk regim fram till 2018 när det skedde en demokratisk revolution. Som haft ganska stora framgångar, inte jättestora framgångar, men ganska stora framgångar, och den är ganska kritiserad. Men frågan är egentligen, vad händer härnäst? Den frågan som ligger på bordet handlar om det som heter, som handlar om fredsförhandlingarna. Fredsförhandlingarna som jag berättade i början var ju någonting som FN satte press på mot Armenien och Azerbajdzjan redan då. Man sa att Nagorno-Karabach tillhör Azerbajdzjan idag. Men vad man också sa är att konflikten måste lösas på fredlig bevåg. Det som har hänt är att man har tagit fram under 20-25 års tid så lyckades Minskgruppen, vilket är ett mandat innanför Organisationen för säkerhet i Europa, där Ann Linde i år är ordförande för övrigt. De tog fram ett förslag som heter Madridprincipen, och Madridprinciperna säger i princip att okej, men vi erkänner Nagorno-Karabach som en del av Azerbajdzjan, men de ska få rätten till att rösta om självbestämmande i Nagorno-Karabach. Det är en av de klausulerna som finns där. En annan klausul handlar också om lite territoriella utbyten och sådana saker som inte är giltiga idag efter det här kriget. Ingen av parterna skrev under Madridprinciperna för det föll på sin egen orimlighet helt enkelt. Azerbajdzjan tycker att Nagorno-Karabach ska vara en del av Azerbajdzjan, och Armenien tycker ska vara en del av Armenien. Så att efter kriget, och det är också det som gjorde att Azerbajdzjan har kunnat legitimera att de invaderade Nagorno-Karabach den 27 september för ett år sedan. Men efter kriget så har Azerbajdzjan ganska tydligt sagt att nej, men vi tycker att statusen för Nagorno-Karabach är löst. Nagorno-Karabach tillhör Azerbajdzjan, och det är inget snack om den saken. Medan Armenien och världssamfundet, USA, Ryssland, Frankrike som har delat ordförandeskap i Minskgruppen, anser att det är en, tycker man ska gå till förhandlingsbordet om statusen. Det så sista ordet är inte sagt. Nej, det finns mycket mer att säga om det här, det finns mycket mer att läsa. Är man intresserad av den här boken nu så kan man förbeställa den på forlag@silk.se, och ni kan hålla utkik efter det här, för att det här är väldigt spännande. Jag är väldigt glad, tack Rasmus för att du vill skriva den här boken så att vi får lära oss så mycket mer, och tack till alla er som lyssnar. Thank you.